Hej! Spanien just nu. Fredag den 11 september har vi kommit till. Och idag så kommer min vlogg, som traditionen nu bjuder, att först delas med prenumeranter både på SK Premium och på Klubb Sydkusten. Och sedan så blir den även publik från och med lördag. Däremot så är det så att jag har ju faktiskt haft vlogg alla dagar den här veckan, från måndag till torsdag också, exklusivt för prenumeranter på SK Premium. Och där har jag i måndags bland annat då analyserat hur skolstarten är i Spanien och de många brister som faktiskt har förekommit. Apropå det, här i torsdag så skulle ju min egen dotter Sara starta officiellt. Tror ni att hon kunde göra det? Nej då. Som jag har berättat så måste hon och alla klasskamrater ta ett PCR-test före. Och det är så komplicerat att ingen av eleverna har lyckats få fram det i tid, inte vi heller. Så att skolstarten, den skjuts på framtiden, förhoppningsvis till nästa vecka. I tisdags så visade jag på hur politikernas spel avslöjar hur de manipulerar rättsväsendet i Spanien och hur det har lett till en låst situation med många poster som skulle ha förnyats för 2 år sedan, som fortfarande sitter och väntar på förnyelse inom rättsväsendet i Spanien. I onsdag så tog jag upp det väldigt aktuella ämnet om husockupationer i Spanien, där jag påvisade hur debatten till stor del är uppblåst och att det är väsentligt överdrivet, den risken som man som ägare utav en semesterbostad i Spanien skulle befinna sig i, att man skulle få den ockuperad. Och så medgav jag att Sydkusten faktiskt ofrivilligt bidragit till att kasta bensin i elden. Det var det uttrycket jag var ute efter också häromdagen, genom en artikel som vi hade i senaste numret utav tidningen. Och så då igår så kunde jag, med anledning utav en fråga från en prenumerant på SK Premium, så kunde jag påvisa hur enorma skillnader det är på smittfrekvensen mellan olika kommuner. I Spanien så tittar man generellt och ibland regionsmässigt, men man måste gå ner ända på kommunnivå för att se hur situationen verkligen är. Och samtidigt kunde jag också påvisa att det förefaller betydligt värre när man läser statistiken än vad det många gånger är i verkligheten. Om du nu blev sugen på att se någon utav dessa inlägg och inte är prenumerant i SK Premium, så kan jag berätta att om du går med nu så kommer vi att skicka ut till alla nytillkomna medlemmar, så får ni de föregående nyhetsbreven hela månaden. Så då kan ni få tillgång till alla mina vloggar och alla de nyhetsbrev som vi skickar ut dagligen. Det finns en länk där nere där det står hur man går med. Det kostar bara 10 euro i månaden faktiskt. Idag är det den 11 september och för de flesta nu för tiden så leder det till tragiska associationer till det som inträffade i New York och i USA 2001. Men i Spanien så har faktiskt 11 september en helt annan association, och det har att göra med Katalonien. För idag så är det nämligen Kataloniens dag. Vissa katalaner kallar det för sin nationaldag, eftersom de menar att de i grunden är en egen nation. Och det var det jag tänkte kommentera i det här vlogginlägget idag. Och jag ska se om jag kan lyckas hålla det kort. För om jag börjar prata om Katalonien, då slår jag alla rekord när det gäller längd på min vlogg. Då blir den flera timmar. Jag ska försöka hålla det till själva kärnfrågan, varför man firar Kataloniens dag den 11 september, det som katalanerna kallar för La Diada. Sedan 2012 så har den här dagen utnyttjats utav separatisterna i Katalonien för att visa styrkeprov och kräva att få bryta sig ur Spanien. Vi har sett sådana här jättelika manifestationer, framför allt i Barcelona men även i övriga delar utav Katalonien, med separatister som efterlyser självständighet. Och bakgrunden till firandet från början,
Det har flera aspekter. Först så tänkte jag fokusera på den nationalhymn som man numera sjunger i Katalonien och som är Els Segadors. Och Els Segadors, det betyder liemännen eller de som sår, de som klipper. Och det hänvisar till en incident i mitten på 1600-talet där befolkningen i Katalonien gjorde uppror, i Barcelona framförallt, gjorde uppror mot den kastilianska överhögheten som hade invaderat och försökte ta kontroll över området. Då var det ett blodigt uppror där kungens män dräptes utav de här jordbrukarna, Els Segadors. Som vi har fått ett flertal exempel på senare år, så händer det ibland att man skriver om historien i efterhand. Och den här hyllningssången Els Segadors, den är skriven 1899, alltså flera hundra år efter den här händelsen. Och sedan så antogs den som nationalhymn så sent som 1993 faktiskt. Och är nu officiell hymn i Katalonien. Det är den man står och sjunger högtidligt i samband med olika sådana här katalanska högtider. Och texten handlar om hur man dräper kungens män, hur man ska förbereda sig, för nu kommer de snart igen. Slipa era knivar. Fint slag med kniven, alltså när man hugger ihjäl kungens män, underförstått kastilianerna, de övriga spanjorerna. Det är dagens nationalhymn som separatisterna då, inte minst i Katalonien, sjunger med glädje. Men själva datumet då, varför just 11 september? Ja, det syftar på en annan episod i Kataloniens historia som också har med konflikter att göra med övriga Spanien eller med den kastilianska överhögheten. Det här var 1714, några år senare alltså än det här bondeupproret. Då så hade Katalonien ställt sig på habsburgarnas sida i det tronföljdskrig som utbröt i Spanien år 1700. Det var borbonerna mot den tidigare kungaätten habsburgarna. Och katalanerna ställde sig på förlorarnas sida. Efter en lång belägring i mer än ett år utav Barcelona så föll staden inför borbonerna den 11 september just 1714. Och det satte punkt för tronföljdskriget och fastställde den nuvarande kungaätten i Spanien. Och katalanerna, eller framförallt då separatisterna, de firar sin dag genom att ihågkomma sitt stora nederlag när de blev så fruktansvärt illa behandlade utav övriga Spanien i det här laget. Det är ganska signifikativt. Jag tror inte det finns många exempel faktiskt om vi ska jämföra med andra områden och länder där nationaldagen just har valts ut för att markera en jättelik förlust. Men det har med kynnet att göra hos de katalanska separatisterna, den här offermentaliteten, att vi har alltid behandlats så fruktansvärt illa, vi är så fruktansvärt förtryckta. Och det finns kvar idag och det har utvecklats de här senaste åren genom den här separatiströrelsen. Och en intressant anekdot för att spegla hur det här faktiskt genomsyrar en stor del av det katalanska samhället, så är det så att vi har här fotbollsstadion Camp Nou där FC Barcelona spelar. Nu är jag faktiskt culé, jag är Barcelona-fans sedan barnsben. Men det finns ett fenomen där som jag absolut inte delar, men som inträffar varje gång som Barcelona har hemmamatch. Och det är att just när tidsuret visar 17 minuter och 14 sekunder, 17:14, då börjar publiken skaldera independencia, independencia, självständighet, självständighet. Det här har jag berättat i en tidigare vlogg, när den här siffran 1714 kom upp. Och det är ganska anmärkningsvärt faktiskt. För att anknyta till den nuvarande situationen så är det ju så att Katalonien har genomgått en jättelik kris i samband med den ensidiga omröstning, den så kallade, felaktigt kallade folkomröstning som man höll den 1 oktober 2017 för att välja om Katalonien skulle brytas ur Spanien. Den här processen har ju eskalerat och den har lett till att flera ledande separatistledare
Först häktades, sedan dömdes till fängelse och sitter i dagsläget i fängelse. Medan några andra valde att fly, bland annat den som var den högst ansvarige då. Den dåvarande regionalpresidenten Carles Puigdemont, som alltså nu sitter i Belgien och har blivit invald i EU-parlamentet. Nu har vi vad som bokstavligt talat kan kallas för en marionett. Regionalpresident i Katalonien i form av Quim Torra som halkade in på bananskal när Carles Puigdemont nu befann sig i det som han kallar för exil. Faktum är att Puigdemont också var en halkade in på bananskal på posten som regionalpresident. Han var en nödlösning för att undvika ett nyval. Och nu börjar jag sväva iväg, så det var det där. Jag ska inte gå ut på flera timmar utan vi får hålla oss till att vi har en regionalpresident som representerar Junts Pel Cat, som tar alla orders ifrån Bryssel från en flyende Carles Puigdemont. Och de här herrarna representerar ett parti som är så genomsyrat utav korruption att de har tvingats byta namn flera gånger. Och nu så har de på nytt en intern splittring inom partiet. De kommer från det ursprungliga Convergencia de Catalunya. Och det är det partiet som familjen Pujol, Jordi Pujol var president och allt det som var runt omkring där, den jättelika korruptionen. För att tvätta sitt namn har de bytt just partinamn flera gånger. Det senaste var nu Junts Pel Cat tillsammans för Katalonien och nu så håller det också på att splittras. Torra har gjort sig av med ett flertal höga poster, bland annat katalanska inrikesrådet har rensats bort. Och vi har en känslig situation i Katalonien där det är en koalition av separatistpartier, dels Junts Pel Cat och dels Vänsterpartiet Esquerra som regerar tillsammans men som är på rejäl kollisionskurs. Och det här är också väldigt viktigt att betona när det gäller separatiströrelsen i Katalonien som de själva målar upp som en enhetlig, folklig, fredlig rörelse. Men i verkligheten så är det enormt mycket schismer och splittringar. Den här frågan om Kataloniens självständighet, den har bara lett till väldigt mörka kapitel i Katalonien så här långt och även kravaller som vi har sett i perioder. Och då är det faktiskt så att Esquerra, det här vänsterpartiet, de har en viktig roll i riksparlamentet och var ett av de partierna som var avgörande för att socialistpartiet skulle komma till makten och Pedro Sánchez. Och nu situationen i Katalonien där alla bara väntar på att Torra ska kalla till nyval som han har varslat om flera gånger. Det har ännu inte inträffat. Det gör att situationen är låst på riksnivå mellan Esquerra och socialisterna. Torra förresten väntas inom ett par veckor bli belagd med ämbetsförbud. Han har dömts för trots när han vägrade ta ner en banderoll från presidentpalatset i Barcelona för de tillfångatagna separatistledarna. Han kommer med all säkerhet att bli fråntagen sin post. Och nu försöker han dra i trådarna för att undvika att Esquerra spirar upp här. De har bland annat, genom Aragonés så har de vice regionalpresidentposten i Katalonien. Det är som ni hör väldigt, väldigt rörigt. Men det är situationen i Katalonien där det med all säkerhet inte kommer att vara särskilt stora manifestationer just i år beroende på coronasituationen. Men det finns all anledning att hålla ögonen på Katalonien. Det har varit relativt långt där på den politiska fronten. Katalonien har ju fått sin beskärda del också av coronapandemin. Men på den politiska fronten så har de tvingats ligga lågt och koncentrera sig på den här hälsofaran som vi just nu har. Men det är ingen tvekan om att så fort den här faran tonas ner, innan den ens har försvunnit helt och hållet, så kommer vi se hur de återigen börjar pressa på för att försöka erhålla sin självständighet. Som enligt alla opinionsundersökningar inte stöds av en majoritet av katalanerna. Det är väldigt många separatister i Katalonien men de är inte ens majoritet. Låt oss ta en läsarfråga idag också. Och det är en liknande fråga som jag svarade på igår fast det gäller ett annat område. I det här fallet är det prenumeranten på SK Premium Ann-Marie som skriver: jag och en väninna har planerat att åka till Cordoba sista helgen i september. Nu undrar vi hur läget är med covid-19 i Cordoba stad. Och då kan jag berätta att Cordoba är relativt förskonat från smittfall.
framförallt om vi tittar på antalet smittfall de senaste 14 dagarna utslaget per 100 000 invånare. Då får vi fram ett snitt på 116 smittfall i Córdoba. Och det är faktiskt ganska lågt. Snittet i Spanien just nu ligger strax under 240. Däremot så kan vi se, och som jag visade också i vloggen igår, så finns det alltså områden som är mycket, mycket mörkare, som har över 300 smittfall i snitt de senaste 2 veckorna. Och det går inte att göra några kalkyler och säga hur det kommer att vara här från en vecka till en annan. Men förhoppningsvis så håller sig det här, och det innebär inte minst då att det inte är så många restriktioner, utan att man kan njuta av Córdoba och att museer och sånt kommer att vara öppna. Men det kommer säkert vara med begränsat antal personer som släpps in. Moskén i Córdoba, den måste man ju bara se, och den tillåter ganska mycket besökare för den är ganska öppen och stor. Så jag tror säkert att ni kan komma till och se på den. Ja, och idag ska jag avrunda med det här. Vad är det för någonting? Ja, det här är faktiskt jag som sitter i stranden vid La Carihuela i Torremolinos. För jag har tänkt så här, att nu när jag har kommit över 100 vloggar och sitter här och berättar, analyserar Spanien och synar allt som händer i detalj, då sitter många utav er säkert och undrar, vad är det där för en typ egentligen? Då tänkte jag kan berätta min bakgrund och min relation till Spanien och varför jag sitter här och vad det är jag ägnar mig åt egentligen. Jag ska visa er ett litet kort klipp från den här videon som just idag blir publik. Jag är i princip uppväxt på stranden i Torremolinos, i La Carihuela. Vi bodde i Montemar Alto mina första år. Vi hade hyrt ett litet, min familj hyrde ett lanthus utav en finsk man faktiskt. Och min far, Lars-Erik, han var Spanienchef för Vingresor och Klubb 33. Och min mor Lena, hon arbetade också i resebranschen. Det var så de lärde känna varandra, och det var anledningen till att de bodde i Spanien och att både jag och mina två yngre syskon Rickard och min syster Susanna, vi föddes och växte upp här i Spanien. Ja, länk till den där videon, den hittar ni där nedanför också i infotexten om ni är intresserade av att få höra mer. Det var vad jag hade att komma med idag. Ni som inte är prenumeranter, passa gärna på att skriva upp er nu direkt, så ser vi till att skicka till er länkar till tidigare nyhetsbrev, så kan ni se mina tidigare vloggar också. Och för alla som är prenumeranter så återkommer jag på måndag, och då planerar jag att redogöra för den här jätteskandalen som har brutit ut nu, där till och med den tidigare regeringschefen Mariano Rajoy faktiskt riskerar att åtalas för en spionskandal. Men det blir för de som prenumererar på SK Premium. Tack för att ni har tittat. Ha en riktigt skön helg. Hasta la próxima.